Hej, jag heter Jan Lebrén och jag är vd på Caravan Marine i Volvo. Vi har hållit på med husvagnar i över 50 år. Numera håller vi även på med husbilar. Så välkommen till oss när det gäller husvagnar och husbilar. Hej och välkommen till våran kompetenta serviceverkstad. Här kan vi laga alla husvagnar och husbilar oavsett skador och märken. Välkommen, välkommen! Nu till helgen har vi stor vintervisningshelg där vi visar nyheter från våra fabrikat. Och vi ser fram emot att under våren presentera en hel del nyheter från våra leverantörer. Så varmt välkomna!